Idén föddes utifrån två perspektiv. Det ena var ju de insikter från Tesla att elektrifiering av bilar kommer och måste ske. Men vi behöver också göra en väldigt, väldigt stor förändring inom kraftgenerering till förnyelsebara källor. Allt det här kräver enorm förmåga kring energilagring och Europa saknar i princip försörjningskedjor till detta. Det var utgångspunkten. Vi satt och tittade på detta i Kalifornien och så möjligheten att om vi gör vertikal integration och vi gör riktigt stor skala så blir de högre lönekostnaderna i Sverige mindre viktiga, men den billiga och hållbara energin som finns tillgänglig här blir en verklig tillgång. Och det var fundamentet för hur vi drog igång det här. Carlson wants to take on his old boss Elon Musk with the greenest electric vehicle batteries in the world. Northvolt, a Swedish company, assembles first lithium-ion battery cell. Det är klart att det finns väldigt, väldigt mycket lärdomar. Det första är att om man ska bygga ett världsledande bolag så måste man sätta ambitionsnivån vad gäller kompetens högt. Var i världen finns den bästa kompetensen för att genomföra det här? Det andra är hur viktigt det är att man bygger storyn och momentumet kring ett bolag samtidigt som man faktiskt bygger bolaget för att få med alla stakeholders, kunder, finansiärer, politiker, dina egna medarbetare. Så att alla går åt samma håll. Det är så man kan lyckas med riktigt stora projekt. Jag tror om 10 år så kommer ytterst få människor köpa en förbränningsmotor. Och vi kommer se en enorm omställning i alla de industrivertikaler där vi idag har förbränningsmotorer. Till och med inom flyget. Och det är att vara med och driva och hjälpa bolag göra den här omställningen in i en koldioxidneutral värld som är den absolut starkaste drivkraften.